Hej hej och välkommen ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Space Energy på min kanal. Så idag tänkte jag att vi ska vad är det vi ska göra idag tänkte jag. Ja, hur mycket har vi i den? Vi kan väl ut och leta efter järn kan vi göra. Då ska vi bara ta bort den också. Då ska vi lägga till den på sjuan. Lås upp. Och sen kan vi lägga till den. Och då autolås på. Nu då. Och sen tar vi 7. Jaha, vi måste starta han också, ja. Oj. Och sen går vi neråt. Så. Japp. Vad ser man? Aj. Går denna på bränsle? Nej, det var fel knapp. Ja, den går på is. Eller? Vänta. Vi hoppar ur. Och så kollar vi på den. F. Ingen aning vad denna går på faktiskt. Men vi ska ut och leta efter typ järn eller något sånt. Där har vi en plan. Vänta. Vad har vi här borta då? Där är den. Där. Så. Ja, så vi ska ut. Behöver lite material tänkte jag. Om vi då hittar något vill säga. Hur långt kan det vara dit? Nu behöver vi då nog faktiskt snart börja bromsa in. Ja, så det är väl tanken att jag ska bygga en egen sån här. Hade jag tänkt. Nu börjar vi nog bromsa in lite. Ja, sen har jag ett skepp. Till jag har glömt att visa kom jag på. Jag såg det efter. Ja, det är i alla fall ett kvar. Kom igen. Jag är rädd att vi ska typ lösa på. Jag trodde bara var sten, ja. Och det är väl kanske inte redigt det materialet vi är som sagt ute efter. Är det? Thank you.
Varför? Nu så. Jag tror jag behöver lära mig som sagt hur grejerna fungerar igen. Jag har nog väl inte spelat det som sagt sen jag slutade då för typ ett år sedan. Oj. Så nu får vi lite järn. Det är aldrig fel. För jag har gjort så här och jag har... Vi trycker på nian där. Nej, åttan är det. Så att han inte fastnar när vi kör här inne. Hur mycket järn har vi nu då? Oj, 14 papp. 14 000. Det är väl rätt så bra. Vi får hoppas att vi inte kör fast här. Då får vi som sagt lite bekymmer. Eftersom då får vi backa tillbaks. Det är mycket... Oj! Det var fullt. Vad heter den? Lampan. Om man ser. Efter en stund så... Space, där. Oj, var det så långt hit ändå? Det trodde jag faktiskt inte. Ja, så får jag hoppas då att ni tycker om Space Energy-klippen. Det tar lite tid att komma upp i hastighet. Där är någon strömmakafjong. Men... igen. Då är vi igen. 8 timmar. 10 timmar. Jag har inte redigt kommit på hur... hur det var man fick ström. Om man ens behövde ström. Jag väntar, de gick väl via dem tror jag. Hopp, så vi kan undersöka den när vi väl har kommit då som sagt hem. Eller till basen. Det kanske kan hända. Jo, vi är snart hemma, ser jag. Blue Chip, det har vi inte undersökt. Så det kan vi faktiskt undersöka också. När vi väl har kommit hem och börjat lasta av här. Det går rätt fort, just det. Vi får nog lätta lite. Red Chip. Var inte. Ja, återuppstå. Hur gick det med skeppet? Jag misstänker att vi drog i här någonstans, va? Japp, där är det. Nej. Frågan är vad det är. Kan ha kraschat, men... ja, skit i sig. Nu gör vi så här. Nu åker vi upp till... vad hette det? Blue Chip. Undersöker vad det är för något. Jag kan säga en sak. Jag vet inte. Som är Blue Chip.
Här är något, va? Japp. Oj. Åh. Nu har vi lyckats ta oss in här. Vad är detta? Ingen aning. Var det inte med? Eller? Någon... Det var ett rejält skepp, hörni. Vad är det för dörr? Nej! För guds skull. Nej, nu är det faktiskt så att det är slut för idag. Men glöm inte bort att tumma upp klippet, kommentera, prenumerera, så ses vi då som sagt imorgon i ett helt nytt avsnitt på min kanal. Så ni får ha det så bra, så länge. Hej då.